Illis och Buddha här. I dagens klipp kommer ni få se lite när jag testar den här McDonald's veganburger. På vägen dit till det här testet så åkte jag dit med ett helt öppet sinne. Jag hade ingen aning om vad som väntar. Utan jag tänkte jag skulle prova nu och se vad det var för någonting. Hur det har gått får ni kolla på klipp naturligtvis. Det jag däremot har läst på McDonald's, det är att de vad det här är, det är alltså en, som de säger, McDonald's svenska food team har utvecklat en smakrik sojaburgare. Den är icke GMO. Och det här är ju för mig grekiska. Men den produceras i Sverige och det är ju skilda bad när de friteras och allting sådär. Enligt alla konstens alla regler, självklart. Hur testet ser ut, det kommer nu alldeles strax. Innan det så vill jag berätta lite om den tekniska utrustningen. Jag har fortfarande inte fått någon mix som ni ser, utan vi har fortfarande den som är på kameran. Så det kommer bli bättre, vi jobbar på ljud och bild hela tiden. Det är däremot på Gillis laga mat, den här kanalen som vi tittar på nu, så har vi ju haft stående reportage, eller stående klipp, onsdagar och fredagar. Det kommer bli en ändring. Fredagsmyset, fredagsmiddagen, den kommer inte rubba, för det var ju grundidén eller programmets utgångspunkt kan man ju säga. Det är där jag ska vara. Sen jag tycker att det här är jäkligt roligt kan jag säga, att göra såna här saker, testa grejer, åka runt, filma lite olika saker, och det kommer jag fortsätta med. Hoppas jag, beroende på hur det tas emot av er såklart. Funkar det här så kommer jag ta bort den här stående onsdagen som jag har idag. Utan den kommer fortfarande finnas, men det kommer bli lite mer, det kommer flyta lite mer. Jag kommer jobba på att släppa minst 2 klipp i veckan. Fredagen är bokad, så den är bokad jämt, så den står kvar. Men det kan komma klipp, som sagt, vilken dag som helst i veckan. Men jag ska jobba på minst 2 klipp i veckan. Och det är förändringen som kommer ske. Och här sitter jag och pratar, som vanligt, hur mycket som helst. Kolla nu när vi åker till McDonald's. Och sen så lite längre fram har jag en resa till med ungefär samma tema. Jag måste ha någonting att jämföra med såklart. Därför blir det 2 resor. Men varsågod. Här kommer vi rakt in i bilen faktiskt. Nu bilen på väg till McDonald's. Men innan så vill man vara snäll mot sina barn. Och här kommer han faktiskt, talbäckan. Han ska gå till gården och det är brudar och det är allt möjligt. Och då får man ju ställa upp och betala som man får göra. Här är... Tja! Karina! När Pat kollar på dig, en kille i klassen som kommer från Thailand. Ja. Han kollar på dig jättemycket. Ja, det är bra. Det ser man, har idoler på skolan. Man är kändis jag liksom. Ja, pass dig. Vi hör kärlsabrudarna från mig. Han kommer ihåg den där åldern. Fast, nej, det gör jag inte. Fan. De fanns... Bra, Ari! Jag kommer inte ihåg. Det är stenåldern. Du, nu rullar vi till McDonald's. Budda, det blir en hamburgare utan någonting på. Du kan inte ta en Big Mac. Det är för mycket för dig. Och sen så... lök, du vet hur det blir i magen, det håller inte, och vi är i samma rum oftast, så att du får en hamburgare utan någonting, bara bröd och burgare. Det behöver inte vara surt, det tycker du är gott. Själv ska jag ha en vego. Hej, välkommen till egen uppladdning. Hallå, Gillis och Buddha här, vi tänkte beställa lite mat. Jag skulle vilja ha en McVegan meny. Dricka. Vatten. Ta en citron. Citron, den är bara naturell. Naturell går bra. Sen något annat. Sen en liten hamburgare utan, bara hamburgaren och brödet, ingenting annat. Ja, okay. Hej. Känner de. Okej. Han kommer dröja där, när vi kör på parkeringen nära entrén så kommer vi ut. Ja, men det blir jättebra, tackar. Dröja. Ja, det är för du ska dina färska hamburgare båda jämt. Det är därför. Nu har vi varit på McDonald's. Nu har vi dem framför mig. Det är 3 olika burgare här. Varför har 3 olika? Ja, en är till Buddha. Han fick den här. Och vi kan ju börja titta på vad han har för någonting. Han skulle kunna ha suttit här, men nej, det får han inte göra. Ja, det är inte det. Det är en enkel hamburgare och den får han när jag är klar. Han är sugen, det kan jag säga. Sen är det så här, jag vågar inte chansa. Jag har kört en McVegan, eller med McVegan, jag vet inte vad man säger. Och sen så kör jag här Maestro, för att ifall det här nu inte går att äta, för att jag har varit med om en gång när jag inte kunde, men det är 20 år sedan jag provade en, inte med meningen fick jag en sån här rackare i, de hade, jag beställde en McFeast, så fick man en sån här, det var katastrof tycker jag. Men, den här har jag beställt nu med flit, för att jag tänkte att jag ska ju kanske försöka lära mig
det här med vegetarier. Och jag har en sån här test till faktiskt. För de säger att det idag har blivit mycket, mycket bättre. Jag är villig att pröva. Hur ser den ut? Ja, det är lök, ketchup, det är gurka, det är majonnäs, sallad. Och sen är det den här biffen. Det är för fan vad det nu är alltså. Men jag är... Ja, nej men jag klipper. Fan, det luktar gott. Fan, jag måste ändå, det var för att det är trevligt. Man känner ju... Jag vet inte, jag måste smaka bara den här köttbiten, eller vad det kan kallas. Faktiskt helt okej. Okay. Rätt god till och med. Ja. Det är bra smak på den. Det smakar mycket. Och jag är så jävla dålig för jag vet inte. Men för att vara köttälskare så tycker jag att de här... Men den är ju bra sälta, det är bra crunch. Jag tycker att den är fin eller... Gurkan till ett trevligt men ett absolut bra alternativ. Och nu kanske inte är så jävla jobbigt att vara vegetarian länge när det ändå kan bli så här bra. Positivt överraskad, helt klart. Den var jättegod. Den var faktiskt god. Jag gillar den. Fan för att vara... Men en ostskiva. Men det finns väl vegansk ost man skulle kunna använda. Skulle ju lite tycka var trevligt till. Det saknar jag. Saknar ostsmaken. Men med själva... Den här jättestor skillnad på den första jag åkte, men det är 20 år sedan och den åt inte ens min hund upp. Så McDonald's, grymt jobbat. Bra, den här kan jag beställa en gång till faktiskt. Så god var den. Allt om McDonald's. Det veganska. Det kommer komma in mer veganskt. Jag har fått blodad tand nu för vegansk hamburgare. Jag kanske inte blodad tand, men jag ska till Uppsala och pröva en burgare till faktiskt. Mer på det kommer snart. Du, jag äter upp den här nu. Det här var allt från det veganska. Jag ska läsa på lite. Jag vet inte vad den innehåller förutom att den är säkert jättebra och vegansk då. Eller vegetarisk. Det är väl skillnad från det här. Jag vet inte. Jag ska bli bättre, jag lovar. Jag äter upp den här nu. Nu kommer Budda springa här. Så ska han få sin hamburgare. Får ni se hur det går till. Han äter lite på annat sätt än vad jag gör. Vi ses snart. Nu har jag dragit i mig den vegetariska. Tänkte jag ska... Den var god. Det var inga konstigheter. Lite bonusmaterial. Jag provade den här majstron som jag hade backat upp med ifall inte den skulle vara någon god. Så att jag har en burgare till här. Bacon, lök, sallad, en trevlig dressing. Påminner om den här tasty dressingen. Ost, härligt, gillar ost. Två burgare. Jag tror inte det. Nu är McDonald's. Jag skulle vilja haft en tomat, det är mycket jag vill lägga på, konstigt. Men mycket kött, det är ju två så här Big Mac-burgare skulle visa som det är. Finost som de brukar ha. Bacon till, löken. Och sen här tasty, det är att få lite grill, lite rökig grillkänsla. Ja men den är trevlig, den är bra. Jag tar en tugga till och sen så är det allt för idag. McDonald's, sen är jag mätt kanske, jag drog i mig. För mycket. Nu ska jag budda på till. Everybody knows fire on the floor. Sticking out the door. We're just getting started late. Now I really want some more. Girl, you know that there ain't nobody moving like you. Tyckte ni det var bra? Jag hoppas ni tyckte det var bra. Jag tyckte det var jäkligt roligt. Men det här med matgrejerna är ju och bedöma är ju väldigt svårt. Jag är ju ny där som märker. Jag är ju typ den första. Tycker ni det var bra? Tryck gärna en like. Är ni inte prenumeranter så blir det. Och har ni någon kommentar om jag kan göra någonting bättre eller är det någonting ni vill att jag ska testa, göra, se, ni vet. Skriv en kommentar. Så hörs vi på fredag och då är det ju fredagsmys, ett glas vin och en god middag. Så länge. Hej då! Gick ju bra båda. Så vidare. Mm.